Det här är Albert Fredstad. Han ska jobba för att jorden inte ska... Vart tog du vägen? Vart tog du vägen, Albert? Hallå? Här uppe! Ja, där. Han är här för att hjälpa dagens ungdomar. Han är inte här för att... Det går ju bilden hela tiden. Jaha, förlåt. Han är hjälten som ska öppna portalen. Han är hjälten som ska sätta ut facklor över hela världen. Han är hjälten som... Går du bild hela tiden? Jag fick slut på facklor. Han är hjälten som ska... dödad av en kille som heter Sebastian Hilden. Och han slåss nu mot sin värsta fiende, den ondskefulla zombien som kommer gång i två bakom dig. Och han krossar sönder ditt hjärta. Men du slåss ännu idag mot han. Detta är historien Albert den upptäcksbara kommer snart på bio 18 november 2015.